Okay. Han är på uppgift nu då? Ja, vi ska bort och hämta ett par killar som eventuellt är inbrända. Eller som är en bit bort i Ekeskog. De är eventuellt instängda. Det brinner lite mycket där borta. Och... civila eller? Nej, utan det är militära. Förutom räddningstjänsten och flyget hjälper 300 militärer till, och frivilliga förstås. Men läget har varit rörigt sedan elden började för snart 2 dygn sedan. Och detta trots att helikoptrar från både flygvapnet och marinen under hela natten vattenbombade det 6 kilometer långa området. Folk uppmanades också att hålla sig vakna för att kanske kunna hinna före eldens framfart. Bilder från Gotland tagna för någon timme sedan. Branden rasar nu över ett flera kvadratkilometer stort område. Den började för snart ett dygn sedan. Bostadshus har redan brunnit ner och nu hotas ett helt samhälle. Katastrofområdet ligger 5 mil sydost Visby, och ni ska strax höra vår Gotlands reporter. Den våldsamma elden har snart pågått i ett dygn. Den började vid fornminnesmärket Torsborgen vid Kräcklingbo och sprider sig nu sakta över ön. Branden är ungefär 1 kilometer bred och mellan 5 och 6 kilometer lång. Den är mycket svårarbetad eftersom vinden vänder oavbrutet. Den extremt torra terrängen gör heller inte saken bättre. Samtliga Gotlands brandkårer, militär och även helikoptrar från fastlandet med vattenkanoner ombord bekämpar den svåra elden. Polisen har låtit utrymma ett flertal fastigheter och har också i en del fall fått ta till våld för att folk ska lämna sina gårdar. Än så länge har dock husen i området gått och rädda. Några personskador har heller inte rapporterats. Och chefen för räddningstjänsten på Gotland, Jan Bejrum, uppger att det för närvarande finns 5 räddningshelikoptrar i området. Det blåser mellan 10 till 15 meter per sekund, vilket också försvårar räddningsarbetet. Att Gotland är en ö blir ett sammanhang som det här mycket påtagligt. Här finns inga grannkommuner som kan sätta in katastrofhjälp.